Jag pluggar högskoleingenjör i byggteknik på Uppsala universitet. Det viktigaste för mig är att man har utvecklingsmöjligheter, att man blir sedd och får, ja, får chanser. Och, ja, det är svårt att säga något riktigt exakt drömjobb så, men jag skulle vilja jobba med människor blandat med teknik. För det tycker jag är roligt att kunna få lite av båda världar så. Jag tycker det är liksom ledarskap och den biten tycker jag är, det är inspirerande att se människor utvecklas och sen kunna kombinera det med mina tekniska kunskaper från utbildningen också. Det skulle kunna vara platschef till exempel i byggproduktion. Det skulle kunna vara projektledare i projekteringsfasen.